Varmt välkommen till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Ni kommer ihåg förra avsnittet när vi skulle köra ett kompressionsprov på den här röda Volvo V70. Då var det ju som en pool ovanpå motorn här. Olja som hade runnit. Och troligtvis säger jag, så är det ju det här oljelocket som vi hade problem med när vi bytte olja på den här. Packningen till oljelocket var ju helt slut så att vi fick byta det sist här. Och då har ju det varit så ett tag så att det har runnit olja och läckt olja. Så att det har blivit som en pool alldeles vid tändspolarna här. Jag tänkte att idag hade jag ju en aning om kanske ifall vi skulle ta och titta på vevhusventilationen på den här. Om det nu kanske är den som gör att det har läckt olja där. Men ja, vi ska i alla fall kika på det tänkte jag. Så att ni får väl följa med här när vi river vevhusventilationen på den här. Och kikar om det är något stopp någonstans. Så att har ni användning för det så då kikar ni vidare. Nu kör vi. Där har vi kommit en bit på vägen sen förra videon här. Så att man börjar ju plocka bort det här röret. Om man nu har ett sånt här. Turboröret, det ska av först och främst här. Och sen ska man då ta bort plastkåpan här. Från motorn. Och för att komma åt plastkåpornas skruva lite bättre så kan man ta bort den här balken här. Så att dit har vi kommit nu då. Nästa steg då är att vi ska ta bort den här kåpan här så att vi kommer åt själva insprutningsrailen här. Den som skickar bensin till spridarna här. Så att den här kåpan ska vi börja ta bort nu. Och det är ju då storlek T30 här som är på den här. Det är 2 stycken skruvar här man lossar på för att få bort den här plasthöljet här som skyddar bensin som skyddar insprutan. Så, då tar vi bort den här plastkåpan här ovanpå. Så vi fortsätter lossa på grejer här. Det som kommer nu det är ju då bulten för oljestickan här. Och vi ska ta bort oljestickan och sen lossar vi på den där bulten som håller den på plats där ser ni. Och det är väl en 10 eller 12 där vi får se. Sådär, ser den ut. Tar vi bort hela oljestickan här. Och själva röret till oljestickan ska också bort härifrån. Sådär, den här oljestickans rör här, den får man rycka lite grann i. Så att man får bort den här. Den kan sitta lite grann. Och den här måste vi rengöra innan vi sätter på den igen naturligtvis. Som allting annat. Men där har vi oljestickans
rör så att säga. Och nu ska vi ta bort kontakterna till de här insprutarna här då. Och då är det ju 5 kontakter då. En till varje insprutare här. Och de här trycker man bara in på det här viset. Och sen får man då ut dem så här. Och de gör vi med alla 5 här då. Så där, och ni som har sett kanalen tidigare vet ju att såna här kontakter vill man ju inte blanda ihop. Så att jag sätter den här med siffran nummer 5 på här. Alldeles runt omkring den kontakten där. Här kopplar vi bort 4 här. Sätter en liten lapp runt omkring den där. Så. Fortsätter vi med, skriver 3 här på nästa. Där. 2. Och sen har vi då den sista kontakten. Så där va. Och då ska vi koppla ur kontakten till själva tempsensorn här då. Och den sitter då alldeles här. Och då klämmer vi bara ihop den med fingrarna här. Och så får vi ut den tempsensorn på det viset. Eller själva kontakten till den där. Då ska vi lossa på själva railen här. Bränsle-railen som sitter med 2 stycken 10 mm bultar där och där. Så där. 10 millimeter. Första. Och de där sitter med sån här gänglås är också, de här skruvarna där, eller bultarna. Så att det kanske man skulle ha sen när de här ska monteras igen. Så. Ja, nu ska vi släppa lite grann på trycket i bränslesystemet där. Då har vi en liten blå plust här, ser ni. Jag ska zooma in lite grann så att ni ser den där blåa pluppen där. Den ska vi skruva bort. Så. Och sen lägger vi en liten trasa och sen trycker vi på den här ventilen här inne. Så att vi släpper lite grann på trycket. Det kommer fortfarande finnas en hel del bensin i systemet där. Så att när vi lossar på det här så kommer det att rinna lite bensin överallt här. Då ska vi ta bort den här bränslebryggan här då. Den här som håller i spridarna. Och här har vi en knapp alldeles här. Ni ser inte den just nu, men jag ska visa när vi får bort den här bryggan bara. Den här knappen håller vi i samtidigt som vi bänder loss den här bryggan här. Då kan man ta en kraftig mejsel här och försöka att bända upp så här. Och så fort så här så att det inte läcker ut någon bensin här. Och sen då så har vi den här knappen som är
menaren har vi här. Jag ska försöka zooma in lite grann där. Den där rackaren ser ni. Den håller man liksom i, trycker in där. Och sen kollar man då så att man får med alla spridarnas O-ringar här. Och att de ser hela ut kan man kontrollera. Och den här ska vi göra rent lite igen också sen som sagt. Precis som allting annat. Men här har vi spridarna som sagt. Då var det steget färdigt här. Då ska vi försöka få loss den här slangen här som ligger alldeles här ovanpå motorn här. Jag lossar lite grann på den där slangklämman där. Får vi se här om det går att lossa på den här slangen nu då. Ska se om jag kommer åt här. Sådär va. Nu så. Då ska vi lossa på den här slangen här. Som sitter i insuget här. Det är en vanlig vakuumslang där. Den hålls med en sån här liten slangklämma den också. Den här kan man ju bara försöka ta loss den här slangklämman här. Så jag får ta bort hela slangklämman ifrån den där slangen där. Jag kopplar ur den här slangen ifrån den här kopplingen som finns alldeles här ser ni uppe i kanten. Så att det är lättare att försöka att vrida på den här slangen. Så att vi får lite grepp om den här, för den här sitter ganska hårt den här rackaren. Och den är ju inte världens vackraste heller va. Jodå, den ser ju hel ut i alla fall. Det gör den ju. Den ser hel ut den här. Ja, jag ska försöka få den där och gör så här för att se om jag kan lyckas. Så jag lyckas inte. Nej. Den där sitter som berg den där. Ja, nej, den här slangen den kommer ju att gå sönder. Det är ju oundvikligt. Den här sitter ju som berget den här slangen. Så att man kan ju försöka spraya in lite utav sån här silikonspray. Men den där ser ju ganska svår ut att få ut hel. Den där har nog suttit där ganska länge den där. Så att den där slangen får vi byta ut. Envisen att sitta. Den där var ju riktigt envis den där. Sådär. Äntligen. Fast den där får vi byta ut den där slangen. Så eländig var den. Nu tror jag att vi lossar på hela insuget här. För jag kommer inte åt
mer saker här att skruva bort förutom någon slang här och där, men det ligger liksom underifrån så här, så att jag tror att vi lossar på insuget nu, och det är ju en 10 mm hylsa här som vi lossar på här. Och de här har jag sprayat på igår också så att de inte sitter så, ja, om det nu skulle vara någon rost på de här så. Tre bultar har vi fått ur nu. Och så är det några stycken såna här som sitter under här som kan vara lite svåra att nå här kanske, men vi ska försöka här. Så, den där bulten där är ju lite bökig att få ur, men har man en sån här liten vinklad grej så då kanske man kan trixa in den där och försöka att få ur den. Jag har så stora fingrar också så att jag ser att nu går det ju ganska bra där om man försöker att ta den där, men jag vet inte annars hur man ska kunna nå den där på vis här. Nej, jag vill inte komma ut riktigt än. Kom igen nu då. Tappar hela verktyget där. Ja, den där är inte lättaste. Så, nu är den ute. Det är en skruv eller en bult alldeles bakom insuget här, bakom termostathuset här. Så att jag tänker på att vi är tvungna att lossa på termostathuset här. Men jag lossar på den här slangen först och främst här. Så att då kommer det rinna lite vatten här. Det är så trångt här vid termostathuset här, så jag fick lov att ta loss den här slangen ifrån kylan. Och sen försöka att skruva här emellan och få bort. Det är så trångt överallt. Det är det som är själva vitsen med vevhusventilation, verkar det som. Så där va. Då är ju termostathuset urskruvat där. Så där ja, och för att få loss det här termostathuset här då, så sitter ju den med en liten kort slang som ni ser här. Så att den ska vi också kunna ta bort den här slangen här. Sitter med en slangklämma alldeles här nere. Där, undrar om ni ser vilken slang jag håller på med här. Det är den här ackan här som sitter här. Den sitter i insuget plus i termostathuset här. Så, oj.
Du ser, det är ju så trångt här. Sorry. Så, då har vi hela termostathuset och allting här. Det vart ju halva termostathuset kvar där. Så att vi måste ta bort både tempgivaren som sitter där. Och sen resten av termostathuset där. Och det sitter ju med T30 här. Så att vi ska kunna lossa på det här. Spraya på det verkar ha rostat fast där. Den här skruven, torkskruven som sitter på här vid halva termostathuset här, den var ju inte lätt, den satt ju helt fast den där. Så att den höll på att bli runddragen, men jag fick ut den i sista sekunden här. Eller sista sekunden. Det var inte mycket kvar på den här innan jag fick ut den här. Så att och det där blir inte roligt om den blir runddragen den där. Då blir det att borra ut. Ja, den där långa skruven där ser ni. Då ska vi försöka få ut den undre bulten också som sitter på halva termostathuset här nere. Får se om vi kan komma åt den på något vis. Ja, vi får se. Ja, den här får man ju lov att ta underifrån så här. Och då ser ni att då håller vi ju, då kommer det rinna ganska mycket vatten här också. Så, och det var faktiskt T35 på de där skruvarna. Jag kanske sa fel, T30 kanske jag sa. Så, då har vi resten av termostathuset här då. Och packningen flög ner där nere. Nu när vi kikade där inne där termostathuset har sett här, så kan man ju kanske få ut den här sista 10 mm bulten. Om man nu skulle lyckas ta sig in här. Men när det är så här trångt om plats, då är det risk för att man runddrar någonting. Så att då tycker jag att det är bättre att man försöker lossa saker runt omkring här istället för att försöka lossa på en bult som ligger lite trångt till där. Det brukar sluta oftast med att man runddrar eller att man skadar sig själv. Men är man lite envis, så då behöver man faktiskt inte ta bort den där termostathuset som vi gjorde nu. Utan jag tror att man kan nå den 10 mm bulten i alla fall där. Som sagt. Vi ska fortsätta nu och lossa den där 10 mm bulten. Där sitter den där 10 mm bulten som vi hade svårt att nå. Och det tror jag faktiskt är den sista bulten på insuget här. Så där, då har vi den sista bulten på insuget där.
Ja, vi har ju lite slangar och sånt under här nu som vi ska komma åt. Men kom ihåg att vila ryggen lite grann när ni håller på här. För att det tar hårt på ryggen sånt här och stå böjd hela tiden över motorn på det här viset. Så att det får ta den tid det tar när man lossar sånt här. Ja, det är lite slangar som behöver lossas under det här insuget nu då. Så att vi ska väl, tänkte vi skulle koppla ur den här som sitter alldeles här ser ni. Den rackaren kan vi ta och lossa på. Där, nu håller jag på att lossa på den här banjobulten som sitter precis här. Och när jag höll på där så gick den här av, den här röret här. Så jag vet inte om den var av sen tidigare, för den bara, ja, det lossnar bara. Så att jag tror att man kan få med den här röret i ett nytt kit så att säga. Så att vi får se då. Men vi försöker lossa på den här banjobulten här. Och då är det ju bra här om man har en sån här vinklad nyckel här. Så man kommer åt den. En sån här vinklad mojäng här, då kommer man åt precis så. Ta lite tag i. Det är möjligt att man kan komma åt den underifrån. Om man slänger sig under bilen. Så. Så där. Då ska vi se här om vi kan försöka att få upp den här insuget så att vi kan komma åt och lossa lite grejer. Lite mer grejer här under. Då har vi fått vi har fått ur insuget i alla fall någorlunda här. Så att nu sitter det bara med ett par slangar här, så har vi fått lös hela insuget här. Och då är det ju den här kontakten till det här gasspjället. Den ska ju gå och kopplas ur här. Och här under här var det oljet här, så att det är nog ganska bra att jag lossar på det här och kikar hur det här ser ut. För det här verkar vara olja överallt här. Så att det är bara att kika ner här i. Här är det olja. Hela röret här är indränkt i olja här. Så jag vet inte vad som har hänt här riktigt. Men ja, vi fortsätter och lossar på de här 2 sista slangarna till insuget, så får vi bort det. Där håller jag på med sista slangen här till insuget här. Och då har jag lossat på den här slangklämman här. Så ska det nog bara få ur den här sista slangen. Så. Då har vi hela insuget här. Ni ser vad olja det är. Det bara droppar olja på den här. Så att jag vet inte riktigt vad som har hänt med det här alltihopa här, om det är stopp någonstans i. Men det är som sagt, det är olja överallt här, så att det här måste vi ju rengöra och sen kika lite grann hur vi ska göra det här för att det ska kunna bli bra det här igen. Ja, det är alldeles för tajt för att komma åt den här bulten som håller den här röret där. Så att vi är tvungna att lossa på lite fler grejer här. Så att luftfiltret, luftburken,
vika undan det här luftröret där. Så att vi kan komma åt. För det är en bult här inne som vi ska komma åt och lossa på. Så att vi lossar på det här. Så återkommer jag när jag har gjort det. Jag ska lossa på den där slangklämman som ligger precis rakt på där, ser ni. Den där rackan. Den som är i mitten på bilden där nu. Alldeles där ser ni den. Det är en slangklämma. Och sen ska vi lossa även på den här banjobulten som finns här nere. Så att istället för att visa när jag lossar på dem där så får jag visa efterhand. För här är det ju jättetrångt som sagt med plats. Så att, men det har varit någonting som har hänt här så att det är olja precis överallt här nästan. Så att det blir ingen lätt uppgift att rengöra allt det här. Ja, nej, men jag ska lossa på det här röret nu då som sagt. Så att vi har, som vi har siktat på ett tag här. Då har vi ju äntligen fått bort det här röret från den sidan. Så att säga. Och jag ser nu den här banjobulten som ska sitta i det där hålet där. Så att nu ska vi bara lossa på oljefällan och de här rören på den här sidan här, så har vi ju fått loss hela vevhusventilationen här. Så att vi fortsätter väl. Jag byter plats lite mer här så får ni vara med här igen och montera bort det här sista här som är på den här sidan här. Där, då ska vi skruva av den här oljefällan då. Och jag ser att den sitter, just nu ser jag 2 bultar här, men det borde kanske vara 3 här. Ja, vi ska se. Vi börjar i alla fall med den här. Och det är 10 mm. Sådär. Sådär. Och då måste det ju vara en till någonstans här. Eller hur? Jag försöker att få loss den här. Ja, där var ju den. Den där rackaren. Åkte ju den av när vi inte riktigt var med där.
Den ska sitta här uppe. Här. Där har vi i stort sett fått bort den här oljefällan här nu. Där sitter en 10 mm bult alldeles här inne i kanten här som är, den är inte lätt att få tag i och den är inte lätt att se heller. Men där får man ju krångla ut den. Men nu har jag fått ut alla bultar och hela oljefällan och allting här. Och kikar vi här bakom här. Det är ju alldeles, jag vet inte om ni ser. Det är alldeles stopp där. Det finns ingenting kvar som kan dra igenom någon luft där. Så att det är geggamoja i hela den här oljefällan här. Och ja, det är bra sörjigt här nere. Så att vad skönt. Då har vi ju fått bort hela oljefällan och hela vevhusventilationen här. Så att då tror jag att vi ska beställa ett nytt sånt här kit här som finns för den här. Så att för det här är ingen mening att hålla på och rengöra. Den här är alldeles igentäppt. Så att det får helt enkelt bli en helt nytt sånt här kit till den här. Ja, jag hoppas att ni har lite nytta av den här videon trots att det är så trångt att hålla på med det här. Det här var inte lätt att filma den här videon.